Jag tycker att serier är väldigt kul. Och ni vet säkert om att jag läser väldigt mycket serier. Så jag satt häromdagen i min soffa och kollade min bokhylla och tänkte så här, undrar vilka serier jag egentligen har läst och inte. Så började jag fundera på det. Och så tänkte jag, det här kan jag göra videos om. Så jag tänkte göra några videos där jag pratar om serier. Vilka serier jag har läst, vilka serier jag har påbörjat och vilka serier jag inte har läst som jag faktiskt äger. Så i den här videon så ska vi börja med att helt enkelt gå igenom de serierna jag äger som jag ännu inte har påbörjat. Först ut har vi en Ember in the Ashes-serien av Sabah Tahir. Jag äger bok 1 och 2. Det finns en tredje bok publicerad, men jag har inte läst någon av dem ännu. Sen har vi duetten Control av Lydia Kang. Jag äger bok 1 och 2, som är de enda som finns. Så Control och Catalyst, men jag har ännu inte läst någon av dem. Sen har vi A Song of Ice and Fire-serien av George R.R. Martin, även känd som Game of Thrones. Jag äger första boken, sista boken är ännu inte publicerad. Och jag har såklart inte läst någon av dem. Sen har vi Ängelfors-trilogin av Mats Strandberg och Sara Bergman Elfgren. Jag äger Cirkeln och Eld. Det finns väl en tredje bok som heter Nyckeln, tror jag. Jag började lyssna på Cirkeln på ljudbok, så att egentligen kan man väl säga att jag påbörjat den här serien. Men jag lyssnade på typ en halvtimme, fick inte alls bra vibbar och sen dess har jag helt enkelt inte läst den. Sen har vi Unearthed av Amy Kaufman och Megan Spooner. Det här är första boken i en duett. Andra boken har precis nu blivit publicerad i januari. Så att det kanske är dags att helt enkelt köra ett maraton. Jag har inte heller läst A Court of Thorns and Roses-serien av Sarah J. Maas. Jag äger bok 1, 2 och 3. Det finns väl två böcker till? Eller finns det en bok till? Jag är inte helt säker på om det finns en eller två böcker till. Jag har i alla fall inte läst någon av dem och därför har jag inte fortsatt köpa dem. Jag tänker att jag kan börja med de här tre. Jag har inte heller läst Three Dark Crowns-serien av Kendar Blake. Om ni såg min senaste bookhaul så såg ni att jag precis har köpt de här. Därför har jag inte hunnit läsa dem än. Men jag äger i alla fall bok 1, Three Dark Crowns. Jag äger One Dark Throne och Two Dark Reigns, som är alla tre som är publicerade. Men jag tror att det kommer komma fler. Jag tror inte att det här är en trilogi. Men jag har bara inte läst dem än. I den bokhallen visade jag också Furyborn av Claire Legrand. Som är en första boken i en ny serie som jag också precis har köpt. Därför har jag inte hunnit läsa den än. Nästa bok däremot har jag haft lite längre och det är The Smoke Thieves av Sally Green. Också första boken i en ny serie. Jag gillar ju en av hennes andra serier som jag har läst. Och när den här släpptes så köpte jag den på en gång för att jag tycker om henne som författare. Och sen har det liksom inte blivit av. Den har blivit stående i hyllan. Jag tror att mycket har att göra med att den är ganska tjock. Och så har vi även Passenger-duetten av Alexandra Bracken. Passenger och Wayfarer då, som är de enda böckerna i den serien. Jag har inte läst någon av dem. Jag var väldigt, väldigt sugen på att göra det. Och sen så läste jag The Darkest Minds, som också är skriven av Alexandra Bracken. Tyckte att den var jättedålig. Och tappade väl lite intresset. Men jag tänkte att jag ska läsa dem. Sen har vi Wildwood av Colin Malloy, illustrerad av Carson Ellis. Jag äger första boken, vet inte hur många böcker det finns, vet inte ens om alla är publicerade, vet inte ens vad den handlar om, vet ingenting. Jag köpte den här baserat på omslaget och helt ärligt så vet jag inte om jag kommer att ta mig tiden att läsa den. Och den sista serien som jag äger, som jag faktiskt inte ens har påbörjat, är Mistborn-trilogin av Brandon Sanderson. Även i min senaste bokhaul så såg ni att jag köpte den här och därför har jag inte hunnit börja läsa den än heller. Men jag äger alla tre. Så jag äger The Final Empire, The Well of Ascension och The Hero of Ages. Det här är väl en av de serierna som jag verkligen vill läsa 2019, så jag tror verkligen att den kommer bli läst snart. Sen finns det ju hur många böcker till i den här världen och som Brandon Sanderson har skrivit, men det här är liksom originaltrilogin. Så där har ni helt enkelt alla serier som jag äger, som jag inte ens har påbörjat. En del har jag precis köpt, en del har jag haft ganska länge, men ibland blir det så. Har ni några serier hemma som ni inte har påbörjat än, kommentera gärna där nere. Annars får ni ha det så bra, så ses vi när vi ses.